Det har gått ett år sedan det nya coronaviruset började spridas på allvar i Europa och i Sverige. Och med det följde en serie åtgärder, restriktioner, lockdowns i vissa länder. Och det kom också någonting annat, en rädsla för ytterligare en kris, en ekonomisk kris. Men vad var det egentligen som hände? Vad är det stater gör när de går in med stödåtgärder till företag och medborgare? Varifrån kommer de här pengarna? Och hur berör det egentligen mig och oss? Det är några av de frågorna som vi ska prata om här idag. I vårens första livesända apropå corona. En frågestund från oss här på Lunds universitet. Där frågorna ställs av dig som tittar och också lite grann av mig. Jag heter Louise Larsson och jag är kommunikatör på Ekonomihögskolan vid Lunds universitet. Och vill du ställa frågor under sändningen så går det bra att göra det under det här Facebook Live-eventet. Men framförallt så har vi också med oss idag 2 nationalekonomer från Ekonomihögskolan här vid Lunds universitet. Hjärtligt välkomna Andreas Berg och Åsa Hansson. Tack så mycket. Jag tänker att vi kör igång med en ganska stor fråga, men vi testar ändå. Vad skulle ni säga, hur står sig Sveriges ekonomi idag jämfört med för ett år sedan? Om vi börjar med dig, Åsa. Jag ska på lite grann vad vi jämför med. Men jämför vi liksom innan corona så är vi såklart i en mycket sämre situation idag än vad vi var för ett år sedan. Men det är också så att redan innan corona så sa vi att vi var på väg ut ur en högkonjunktur och mot en avmattad ekonomi. Och sen kom ju då corona, och om vi jämför då hur det ser ut i förra våren, en bit in i pandemin, så var det ju nattsvart och liksom bara ett stup rakt ner, och vi hade liksom skådat så stora fall i BNP, en fall på 28% i andra kvartalet. Så det var liksom helt otroliga siffror, och jag tror att alla var lite grann panikslagna och visste liksom inte vad det här skulle sluta. Så om man då jämför vad vi är idag, om man jämför med den perioden, så skulle jag säga att det ser mycket bättre ut idag än vad jag hade varit tro på och vad jag tror många tror på. Och Sverige, jämfört med många andra länder, har ju inte drabbat alls lika hårt ekonomiskt av pandemin som andra länder. Så jag skulle säga att det hade ju kunnat se bättre ut, såklart, och det hade ju varit bättre om vi hade sluppit detta elände. Men givet hur det ser ut förra våren så tycker jag ändå att det ser ganska positivt ut. Och vad säger du, Andreas? Ja, det korta svaret är väl efter omständigheterna bra. Det tycker jag nog är en korrekt beskrivning. Arbetslösheten, som Åsa sa, var på väg upp även tidigare, men den hoppade upp förra året från 7 till drygt 9. Så nu är vi ungefär på samma nivå som vi var under finanskrisen 2008 till 2010. Fast då var hoppet upp i arbetslöshet faktiskt större, så att på sätt och vis var det en större chock för svensk ekonomi. Och BNP föll 2020 med 3%, vilket också är ett ganska rejält fall. Men vi har upplevt liknande eller värre under finanskrisen och 90-talskrisen. Så i jämförelse med hur illa det kunde ha gått och även med andra länder, så tycker jag nog att Sverige klarar sig ganska så bra. Det som är lite intressant, när jag bara får sticka in, det är att arbetslösheten har ju stigit mer i Sverige. Det har gått bättre på många andra plan, om man jämför med de andra skandinaviska länderna, så har ju vår arbetslöshet stigit mer. Ja, om du bara jämför med de skandinaviska länderna. Ja, men samtidigt har vår BNP sjunkit mindre. Så det som har hänt i Sverige är väl i så fall, och det som är oroande, det är liksom just arbetslösheten. Varför ökar den mer här hos oss än i de andra nordiska länderna? Har ni någon teori om det? Ska jag börja så kan Andreas fortsätta sen? Nej, men det beror väl, alltså vi har ju en problematisk arbetsmarknad. Det är någonting som OECD och andra organisationer har påpekat, att vi har en väldigt rigid arbetsmarknad. Och vi har ett stort utanförskap redan innan. Och sen så, den här krisen har ju kanske framförallt drabbat besöksnäringen. Och i den finns ju då de som har en väldigt, inte speciellt stark anknytning till arbetsmarknaden. Så att de som har drabbats allra hårdast är ju de som, för ungdomar,
som inte har ett fast jobb, som kanske inte heller är med i a-kassan. Jag skulle säga så här, jag är inte orolig över att arbetslösheten steg 2%, kanske 2,5% under coronakrisen. Jag är orolig för att den låg på 7% dessförinnan. Och det är ju faktiskt så att arbetslöshet, man tänker på det som något väldigt, väldigt dåligt. Men om människor blir av med jobb på ett ställe och några månader senare får ett nytt jobb på ett annat ställe, så kan det till och med vara bra för ekonomin. I synnerhet om det är så att vi behöver ställa om på grund av pandemin. Så att vissa verksamheter behöver permanent mindre personal och andra behöver växa. Ja, lite arbetslöshet under den övergångsperioden är ett tecken på att ekonomin anpassar sig. Och det problematiska är att Sverige under lång tid har haft en genomsnittlig ganska hög arbetslöshet trots goda tider. Men de problemen går tillbaka före pandemin och har inte med viruset att göra. Ja, det är också liksom en viss grupp. Det är inte så att arbetslösheten är hög generellt sett, utan det är liksom en viss grupp som har svårt att ta sig in på arbetsmarknaden. Och det är också de som har slagits hårt av den här krisen. Så på så sätt så är det liksom olyckligt. Där har vi liksom ett strukturellt problem som det kanske är dags att ta tag i. Sen om man säger om svensk ekonomi generellt sett, så var den ju god och är fortsatt god när du ser till budgetunderskott och skuldsättning och den typen av faktorer. Det finns fortfarande marginal att låna pengar om man vill göra det för att använda till angelägna syfte, investeringar eller annat. Just det. Jag tänker vi ska bli ytterligare lite bredare innan vi sen går tillbaka till Sverige igen. Vi kommer antagligen växla mellan Sverige och ett större perspektiv under hela samtalet. Men jag tänkte fråga er om ni vill säga någonting om världsekonomin. Går det att säga någonting om hur den ser ut idag jämfört med för ett år sedan? Om vi tar Andreas först. Det korta svaret är att det har gått ner i nästan hela världen och ganska rejält på sina ställen. Men den förväntas studsa tillbaks faktiskt. Jag kollade på IMFs prognoser som jag själv skulle föredra att kalla gissningar, för det är rena gissningar. Men på de flesta håll i världen så förväntar man sig att tillväxten ökar under 2021 ungefär lika mycket som den föll 2020, så att man tar igen det hela. Det är såklart extrem osäkerhet, men det är inte så att det har förstörts kapital eller att vi har drabbats av någon annan chock, utan väldigt mycket verksamheter får stanna av, men folk har ganska höga förhoppningar skulle jag säga om att det snart kommer att kunna ta fart igen, och man har lyckats anpassa sig ganska bra. Så gissningarna om hur det kommer att gå för världsekonomin är ändå ganska optimistiska just nu. Och sen är det ofta så att när man har haft en kris så liksom per definition nästan så ökar liksom BNP igen. Det är inte så konstigt, men att de kanske är så kraftiga och de är så positiva är väl kanske något förvånande. Men det är som sagt gissningar då. Men det är också så att det slår ju väldigt olika i olika länder. I södra Europa och euroländerna har ju drabbats väldigt hårt av de här, att det är liksom besöksnäring och turistnäring i stor utsträckning. Medan Skandinavien är väl ett område som har kommit ganska förhållandevis lindrigt undan. Även USA är också ett land som har drabbats fruktansvärt hårt. Och det är inte så att det här, det är som Andreas säger, att vi har fått liksom en betald semester, eller vi liksom har stått på standby. Och det har liksom inte förstörts kapital i att liksom, det är inte ett krig där byggnader förstörs. Men det är ju fortfarande så att det har ju kostat väldigt mycket att ha oss på semester ett år och liksom övervintra den här krisen. Så det har ju kostat pengar, då har det rätt klart. De pengarna hade vi kunnat lägga på någonting annat. Ja, men samtidigt så, om du har räntan i lag, vi kommer väl in på det senare. Så att, ja. Ja, men apropå det här att kanske det här ändå hyfsat gynnsamma läget som vissa stater befinner sig i nu, kanske man då inte hade varit i om det inte hade kommit en massa stödpaket. Eller så hade man varit det fast det hade tagit längre tid och så vidare. Men jag tänkte, vill du säga något där, Åsa, om stödpaketen i Sverige? Är det något av dem som har varit mer betydelsefulla än andra? Ja, det är lite grann vad man vill åstadkomma, men jag tror det som man då är rädd för, det är massarbetslöshet. Så mycket av de här stödåtgärderna har ju liksom inriktat sig på att man ska liksom träffa företag och se till att de kan behålla liksom sin arbetsstyrka. Och det tror jag liksom permitteringsstödet har varit ett ganska effektiv åtgärd. Och det var också så att den fanns ju redan på plats sedan tidigare. För det är så att man har fått stifta nya lagar för att göra
instifta de här programmen och det har tagit en del tid. Och det har väl framförts kritik om att det har kommit för sent och det har varit osäkert att det skulle komma. Och det är liksom inte bara regeringens fel utan det är också att det är en process att stifta de här lagarna och få igenom programmen. Men just då med korttidsarbete så fanns det redan på plats. Så jag tror att det är någonting som varit ganska effektivt och liksom lyckas behålla folk i arbete och undvika massarbetslöshet. Och sen också omställningsstödet och sänkningen av egenavgifter och så. Så överlag skulle jag säga att de har fått hyfsat bra betyg på vad de har gjort. Men att det kanske då har tagit lång tid och varit lite osäkert på vad som skulle komma. Men givet omständigheterna och situationen så tycker jag nog ändå att mycket av det som har gjorts har varit bra. Och Andreas? Ja, jag tror det här är något vi kommer att diskutera under oerhört lång tid om man reagerade på ett vettigt sätt under den här krisen. Och jag skulle vilja problematisera bilden lite grann därför att det är väldigt många diskuterar nu är hur kommer livet att bli framöver när det gäller arbetslivet? Kommer vi att gå tillbaka till jobbet eller kommer vi ha vant oss vid att jobba hemma så att vi har sett början till en permanent omställning i hur mycket kontorsutrymme ett företag måste ha? Kommer vi att börja resa på semester igen eller inte? Kommer vi att åka på konferens eller inte? Det råder väldigt stor osäkerhet här. Och en del av de krisåtgärder som togs till sades vara för att behålla företagsstrukturen och som om vi inte skulle behöva ändra något överhuvudtaget. Och det tror jag är mycket problematiskt därför att i alla kriser så passar företag på att rationalisera, ställa om och hela samhällsekonomin förändras. Och även om det är jobbigt när det händer så är det alltid så att det på lång sikt gynnar oss och sedan så kommer ofta en ny tillväxtvåg när välståndet kanske till och med ökar snabbare än tidigare för att vi har ställt om. Och gör man fel när det gäller de här stödåtgärderna så lägger man väldigt mycket pengar på att fördröja de här omställningarna. Man tar bort det här omvandlingstrycket och då har man inte bara haft en stor utgift utan har man också lagt dem på att fördröja nödvändiga omställningar som ändå skulle komma förr eller senare. Och där tror jag inte riktigt vi vet om vi har gjort rätt. Så jag är väl lite mer skeptisk till att satsningarna har lyckats. Jag hade kanske önskat att man istället såg till att alla hade en rejäl arbetslöshetsersättning och acceptera att vissa företag säger upp folk och sedan hjälper dem att få anställning i nya sektorer och nya branscher där det behövs mer folk. Så att man på så sätt underlättar flexibilitet snarare än att försöka få alla att vara kvar där de jobbade före krisen. Jag bara kommentera lite här också. Jag håller ju med Andreas i stort om att det är väldigt svårt att utforma de här, att man ska inte liksom hindra strukturomvandling. Men samtidigt så ska det inte vara så att det är liksom regeringen och staten som bestämmer hur den här strukturomvandlingen ser ut. Och det är risk för att de indirekt gör det då om de beslutar. Ja, fast i praktiken är det ju det nu också. Ja. Därför att nu måste man bestämma, ska man ge stöd till en viss bransch eller till alla företag? Ger man till en viss bransch, ja då får alla företag i den branschen stöd oavsett hur mycket de har tappat i omsättning. Ger till alla företag som man i stor utsträckning gör, ja då visar det sig att det finns företag som har vunnit på krisen. Alltså inom hemelektronik och inom spel och annat, där går det bättre nu för att folk har lagt om. Och inte minst när det gäller sådana här home improvement, alltså det köps hammare och skruvdragare och annat som aldrig förr. Så absolut, det är svårt för politiker att veta vilka företag man ska stödja och vilka man ska låta gå omkull. Och sen måste man också hålla sig till EU:s statsstödsregler och göra att det måste vara generellt. De gör det inte lättare, man får inte stötta liksom en viss näringsgren. Men samtidigt, alltså det är en väldigt svår uppgift detta hur man ska tänka. Och liksom ska Magdalena Andersson då slå ut liksom besöksnäringen och tänka att i framtiden så kommer vi inte resa lika mycket. Ja, men det kanske är så, men då hade hon liksom påskyndat den processen. Ja, men nu kanske hon har fördröjt omställningsprocessen. Ja, absolut. Men jag vill säga att det här är liksom komplicerat. Så hur man än vidare på det så blir det svårt. Men vi har gjort det här misstaget förr i Sverige när svensk
fordonsindustri och varvsindustri fick problem så sa man det bara temporära, vi behöver stödja dem så att de anställda kan vara kvar där. Men sen visade det sig att det var inte temporära problem utan det var en långsiktig omvandling av svensk ekonomi när vi började få minskning i industrisysselsättningen. Så de jobben kom aldrig tillbaka och stödåtgärderna var egentligen bortslösade pengar. Ja, fast här är det ju liksom en annan sak som har hänt, en exogen chock, en pandemi. Ja. Så detta är ju liksom någonting övergående. Så det är inte så att vi har ju strukturproblem i Sverige, det är ju inte snack om saken. Men pandemin är ju inte liksom det är inte en sjukdom i den svenska ekonomin utan det är något externt som har drabbats ekonomin. Och då kan ju ett utgångsläge vara att vi liksom vill återställa så snarlikt som det var tidigare. Och sen så får marknaden liksom ha sin gång och slå ut de industrierna som inte fungerar. Och jag kan ju tycka att det kanske är en ganska bra ingång att börja med att det här är en exogen chock. Det här har liksom ingenting med... Det är absolut en bra ingång. Det är bara svårt att dysfunktionell problem i den svenska ekonomin. Så därför kan jag vara lite ödmjuk för att man försöker liksom hålla status quo. Och det har man inte heller gjort. För det är ju så att... Det är också så att är man företagare så ingår det liksom i det att man ska ta risker. Det är liksom en del av att vara företagare och då får man ju också liksom en högre förväntad avkastning eller vinst för att man tar de här riskerna. Och då är frågan, när det då händer någonting när vi får en risk, ska då staten gå in och liksom rädda företag? Exakt. Eller inte? Exakt. Och det är ju, och då kanske vem räddar man? Räddar man de anställda eller räddar man ägarna i företaget? Och ägarna är ju där för att göra en avkastning, men de får ju en avkastning för att de tar risk. Ja. Så att det är liksom jätteproblematiskt men också väldigt intressant hur man ska tänka i de här frågorna. Ja, men det känns som det, att det är precis lika intressant som det faktiskt är komplicerat. Det visar ju att det ligger ett visst mått av kvalificerade gissningar i allt det här ändå. Jag tänkte att ni ska få upplysa oss, eller i alla fall upplysa mig lite grann kring hur det egentligen funkar med de här stödåtgärderna och pengarna i stödåtgärderna. Varifrån kommer alla de här magiska pengarna, skulle ni säga? Det är en bra fråga. Och man kanske tänker på det där som att det ligger skattepengar på hög någonstans och så tar man av den högen. Men generellt sett så funkar det inte så. Utan det man kan göra är att antingen så får man ta in mer pengar i skatt från de som betalar skatt och ge till de som man vill stödja. Men så brukar man inte göra under kriser och så har man inte gjort nu. Och då står egentligen två sätt. Det ena är att låna pengar och då lånar man egentligen från framtida skattebetalare. Och det andra är att skapa nya pengar och då spär man egentligen ut värdet av valutan. Så att alla som inte får en del av stimulanserna får en lite mindre andel av den totala mängden euro eller dollar eller kronor som finns. Så att det är ett sätt att spä ut kostnaderna för stimulansen på alla och i fallet skuldsättning då även människor som finns i framtiden och ska betala skatt i framtiden. Det är så man gör. Och det där kan man ju göra i väldigt stor utsträckning och centralbankerna har monopol på att skapa pengar så att de kan skapa hur mycket pengar som helst. Och det är också så att staten har rätt att sätta folk i fängelse om man inte betalar sin skatt. Så att skattevapnet finns där alltid. Så att ibland hör man oro för att stater går i konkurs och så vidare. Men det är en felaktig liknelse. Ett land kan inte gå i konkurs för att de har rätt att beskatta sin befolkning och de har rätt att trycka hur mycket pengar som helst av sin egen valuta. Även om det då i euroländerna måste ske av ECB, men det är fortfarande så att de kan skapa hur mycket euro som helst. Tidigare var det ju så att en valuta var knuten till guld eller till en annan valuta och då var det inte lika lätt. Men nu ser det inte så längre. Så nu kan man i princip trycka mycket pengar man vill. Och det är väl till och med så, om man får vara lite spekulativt lagd, att det faktum att guldet var begränsat var en hämsko när regeringar fick ont om pengar, och det är just därför som man skapade sina egna centralbanker, riksbanker. För att kunna använda, förr var det ofta när man ville gå i krig och ingen annan ville finansiera kriget. Nu använder man det som stimulanser vid finanskriser och pandemikriser och annat. Så det här är svaret är att det är alla som betalar. Det späs ut på alla.
Och framförallt då kanske i framtida generationer som betalar för detta. Så därför är det också lätt för oss idag att sitta och för det är ganska liten diskussion. Det är också väldigt stora stimulanspaket till exempel från EU på 150 miljarder euro. Ja. Och det är väldigt lite diskussion hur det här ska finansieras. Men det är ju någonting som blir liksom nästa generationsproblem. Men och när ni pratar om nästa generation, är det då för att mycket finansieras med lån? Alltså måste man fortsätta alltså det är i princip lån. Och även nu om man trycker pengar som centralbankerna gör, så köper de ju upp värdepapper på marknaden för att få ut de här pengarna på marknaden. Och det är ju så att i normala fall så köper de ju statsobligationer och det är liksom säkra papper. Nu är statsobligationerna slut, för det är inte så att det är bara svenska Riksbanken som ska köpa värdepapper på marknaden, utan det är hela världen. Så att då måste man gå till andra papper och då bör man köpa företagsobligationer och bostadsobligationer. Och de är då mycket mer riskfyllda än statsobligationer. Och sen när de tar slut så kanske Riksbanken måste köpa på sig aktier. Och då är det så att de här pengarna innehåller risk, de kan försvinna. Och då är det i princip staten som får gå in med skattepengar där också för att finansiera Riksbanken. Ja. Så staten och skattebetalarna är liksom den sista liksom pelaren i det här spelet, den sista dominobrickan som då får stå för detta. Det låter väldigt riskfyllt, eller vad skulle ni säga? Jag skulle säga att det här är extremt riskfyllt. Och det som man normalt tänker sig när man trycker pengar, det är att man får inflation. Det är ju det som vi lärde oss, jag och Andreas, när vi läste nationalekonomi. Och någonting som man nu liksom... Man sa inte det 2008, för det här hände ju också 2008 när vi var i finanskrisen och trycktes pengar. Och då förväntade man sig inflation. Det hände inte det. Vilket då kan det där beror också på hur du mäter inflation. Inflationen är ju penningvärdesförsämring och det kan mycket väl vara så att priser på väldigt mycket är högre nu än vad det skulle varit om vi inte hade skapat all den nya mängd pengar som vi har gjort. Och men det var också så att 2008 så vet vi också vart pengarna har tagit vägen. Bostadspriser har ökat och aktiekurser. Men det var också så att 2008 så var vi mitt uppe i globaliseringsprocessen och vi liksom öppnade upp gränser, vi importerade billiga produkter från Kina, priserna gick inte ner. Nu idag så är vi i motsatt situation, skulle jag säga, att om någonting så blir vi mer nationalistiska. Vi tänker att vi måste producera mer hemma i Sverige, då kommer priserna gå upp. Och då kommer det liksom inflationstryck. Så att jag skulle säga att risken idag... också hög konkurrens och en teknisk utveckling som hjälper till att hålla nere priser, så att säga. Även om vi fortfarande ganska mycket ett handlande land, Sverige och de flesta andra länder. Så absolut. Det är svårt att höja priser. Konkurrensen är väldigt hög, vilket gör att nya pengar hamnar på de finansiella marknaderna och i banksektorn och i bostäder. Fast så hade vi också 2008 för det öppnades som helt nya marknader. I stora utsträckning är det en väldigt snarlik situation faktiskt. Jag skulle säga att jag ser risken lite större idag än vad jag gjorde då. Så att jag är inte helt övertygad om att vi inte kommer få inflation och stigande räntor. Men det är också liksom, det är en spekulation. Det är ingen som vet, men själv personligen så känner jag väl viss oro för det. Ja, jag är inte orolig för inflation generellt sett, att mat plötsligt skulle bli jättedyrt, utan jag menar att vi har en inflation i tillgångspriser och i bostäder. Däremot så är det ju så att hur man än gör så är det helt riktigt att de som inte får del av stimulanserna direkt, de är med och betalar dem. Så att vi tänker på det här som stabiliseringspolitik, men vi kanske borde diskutera det minst lika mycket som fördelningspolitik. Därför att det här är en omfördelningspolitik. Och alla kriser är väldigt omfördelande. Ja. Så att det ser väl jag också som den stora liksom, effekten av detta. Att vi kommer öka liksom, klyftorna. Vi kommer komma tillbaka till flera av de sakerna som ni nämnde, hoppas jag, om vi hinner. Ja. Vi har fått in 2 stycken väldigt spännande frågor, tycker jag, som jag ska dra här. Eller snarare, vi har fått flera frågor om cirkulär ekonomi, grön omställning. Och de kan sammanfattas ungefär till detta. Skulle vi kunna ta tillfället i akt och stimulera en grön omställning i vår ekonomi? Ja eller nej? Eller kanske? Alltså det finns inget som hindrar det. Det är också det som EU gör nu. För de har ju, som jag nämnde innan, ett väldigt stort stimulanspaket på 750 miljarder. Och det är då liksom villkorat på att länderna ska göra vissa åtgärder. Och de kallar det här för The Next Generation Europe.
Och tanken är då att det här ska leda till ett mer digitalt och grönare Europa. Och att de ska också då tvinga fram strukturomvandlingar för att få de här pengarna. Så det skulle ju kunna vara så. De har då påpekat i Sverige då att vi har ett ränteavdrag på bostäder men en väldigt låg fastighetsskatt. Så det är någonting som de då tycker leder till strukturproblem. Och då skulle de kunna säga okej, ni får låna pengar, ni får del av de här pengarna om ni gör någonting åt det här problemet. Och att de här pengarna då ska gå till investeringar i grön energi eller i digitalisering. Samtidigt så blir det också då att man styr, och då kan man ju styra fel. Så att man kan göra detta, men det är inte säkert att det blir bra. Men svaret på frågan om man kan göra det, så finns det ingenting som hindrar det. Och det är också ett försök som görs åt det. Sen är nästa fråga, hamnar vi liksom då i det bästa scenariet? Eller styr vi kanske in på fel väg? Och vad är rätt väg? Den är bäst lämpad att avgöra det. Har du något att lägga till där, Andreas? Ingen är bäst lämpad att avgöra det, och därför är det bra om så många som möjligt tänker på det. Och jag tycker det är en utmärkt idé att stimulera och tänka kring hur vi kan använda resurser så effektivt som möjligt genom återanvändning och förlänga livslängd och annat. Jag är lite orolig över tendensen att man använder just det här begreppet grön. Man talar om greenwashing, man bara säger att det är grönt och så är det grönt. Att någon central aktör, fondplacerare eller ännu värre EU bestämmer vad som är grönt och inte grönt. Utan det här är ju någonting som väldigt många måste tänka på och diskutera hela tiden. Därför att det är inte alltid självklart vad som är grön teknologi och hur den bäst främjas. Men ju fler som tänker på det, desto bättre. För det är generellt sett ganska svårt att liksom stimulera till det man vill. För det är väldigt lätt liksom att pengarna hamnar. Det ser ut som till exempel subventionerar elcyklar. Det låter som en jättebra idé kanske. Men vem är det egentligen som har nytta av det? Det kan mycket väl vara så att det är tillverkarna av elcyklarna. Eller att det hamnar liksom i Kina och att det snedvrider val man gör. Så att det kan se bra ut på pappret men har helt liksom felaktiga konsekvenser. Så att det kan låta bra men i praktiken kanske inte vara så bra. Så det är väldigt svårt generellt sett. Så därför håller jag med Andreas att det är bra att så många som möjligt håller på med detta, att man konkurrerar om olika alternativ. Vi ska ta en fråga till här från er som tittar. Den lyder så här. Det finns mycket diskussioner kring att valutan idag inte är säkrad till guld, så som ni nämnde. Och att detta gjort kryptovalutor mer intressanta för vissa ekonomier. Vi ser nu att stora företag investerar i kryptovalutor. Påverkar det här pandemin som påverkar detta fenomen lite konstigt uttryckt. Hur påverkar det här utvecklingen i långa loppet skulle ni säga, och hur påverkar det pandemin? Det är en superbra fråga, och jag tror det knyter an till vad vi var inne på tidigare när vi diskuterade stimulanserna och att de skapas av nya pengar som ju då länderna har monopol på att tillverka. Förr tryckte man och nu skapar man dem elektroniskt och får ut dem i ekonomin på olika sätt. Men det intressanta är då att USA, som har hög skuld och som nu stimulerar kraftigt och skuldsätter sig ännu mer, de har ju under lång tid haft en fördel av att väldigt många, även långt utanför USAs gränser, har efterfrågat deras valuta, dollar. Så det är ganska säkert för dem att skapa nya dollar och därmed unna sig själva att spendera ganska mycket därför att dollarn inte kommer att bli värdelös. Om många börjar tro mer på olika alternativ, inklusive de digitala valutorna, så riskerar dollarn att tappa den här särställningen. Jag skulle säga att det är fortfarande väldigt låg sannolikhet att det kommer att ske, men den har ökat jämfört med hur det var förr. Och då kan USA inte längre tillåta sig den här ganska slapphämta synen på sin egen ekonomi, och då blir det betydligt tuffare. Det där är en utveckling som påbörjades långt innan pandemin, men det har blivit mer brännande i och med att man nu tänker låna och stimulera oerhört kraftigt i USA. Och sen knyter det också lite grann an till liksom kontroller, och det har skett ganska känt också att det finns ganska mycket skatteplanering och skattefusk, och att multinationella företag ägnar mycket resurser åt skatteplanering och det försvinner en massa skatteintäkter. Och då är det ju så liksom att kryptovalutor är lite grann under radarn.
Så då kan det också att ju mer vi ska övervaka, och det är liksom en generell tendens nu att vi ska övervaka mer och mer företag ska vara under luppen och helst också alla individer. Och ju mer vi övervakar desto större efterfrågan finns det ju då kanske på att andra betalningssätt dyker upp som är lite mer under raden. Vilket då kommer också öka liksom klyftorna, de som har tillgång till det systemet och de som inte har det. Just det. Nu ska vi ta en fråga som kom in innan sändning. Den lyder så här. Länder med stort socialt skyddsnät och skattetryck, som Sverige, är väl mer vana att fördela stimulanser än till exempel USA, som ni ju nämnde här, där pengarna delas ut mer som en engångsföreteelse. Kan man se det här som någon typ av paradigmskifte i synen på statens roll? Andreas? Kanske. Om 10 år kommer vi att veta. Det är en jättebra fråga och det är helt rätt att vissa länder, Sverige och de nordiska länderna framför allt, historiskt sett har byggt upp större välfärdsstater, är vana vid högre skatter. Och det är också egentligen att man i mindre utsträckning behöver gå in med panikåtgärder just när det sker en kris, därför att du har socialförsäkringar på plats. Det andra är att USA nu blir uppmärksammat på att det finns en viss poäng med sociala skyddsnät, men då stöter man på en del problem som vi svenskar knappt kan tänka oss, och det är att när du ska stimulera så finns det inga personnummer och det finns ingen central amerikansk myndighet som bara kan betala ut pengar till alla amerikaner, och de man kanske helst vill stödja, de allra fattigaste, de har inte ens ett bankkonto. Och det innebär att det är svårt att nå dem även om du vill ge dem pengar. Och det här är alltså ett rent logistiskt problem som USA har tampats med när man försöker få ut stödcheckar till de fattigaste. Och jag skulle tro att det här kommer att användas av politiska krafter i USA som tycker att universella välfärdssystem kanske har vissa praktiska poänger ändå. Det är ganska slående liksom hur missanpassat det amerikanska systemet var för just den här typen av problem. Men det är också intressant. Det som händer nu, det är ju egentligen liksom inte stimulanspolitik i liksom traditionell bemärkelse. För det finns ju 2 sätt att stimulera ekonomin. Antingen då med penningpolitik, det vill säga man sänker räntan eller trycker mer pengar och för ut pengar i samhället. Eller då finanspolitik, som är då ökade offentliga utgifter eller skattelättnader. Och det är så traditionellt sett så har ju penningpolitik varit det stimulansinstrument som man har ansett vara mest effektivt. Men nu är det så att nu ligger vi liksom lite grann på gränsen där vad penningpolitiken kan åstadkomma med nollräntor. Och då blir det större tryck på finanspolitiken att den ska göra mer. Så på så sätt så kan man ju se att det kommer bli ett paradigmskifte i att penningpolitiken är lite grann uttömd. Men sen är det också så att det här är en annan typ av kris. Här handlar det mer om att övervintra. Vi ska inte stimulera ekonomin, vi ska gå ut. Kanske nu när vi börjar få vaccin och så kommer igång igen, men under hela pandemin så har det mest handlat om att få folk att sitta hemma och se på Netflix och inte vara ute och kanske då konsumera på e-handel. Så det har inte varit så traditionell stimulanspolitik i att folk ska liksom våga gå ut och handla, vi måste öka investeringar. Utan snarare tvärtom, hålla igen. Och då skulle jag säga att finanspolitiken är ju mer effektiv i det än vad penningpolitiken har varit. Så det är en annan typ av kris vi befinner oss i, där det mer handlar om att övervintra än att stimulera ekonomin. Och så är det så att penningpolitiken kanske liksom kommit till en gräns vad den kan göra, och då finns det bara finanspolitiken kvar. Så på så sätt så tänker jag att vi kan nog kanske komma att hamna i ett paradigmskifte framöver. Där vi förväntar oss att finanspolitiken ska göra mer. Men då blir det ju också mycket mer problematiskt eftersom den då är styrd av politiker. Och det ska lagstiftas, medan penningpolitiken är ju ofta ganska lätt. Det handlar liksom om räntan upp eller ner, hur många enheter. Fast samtidigt så, det faktum att penningpolitiken har varit så stimulerande under lång tid kan ju också tänkas få folk att dra vissa slutsatser. Alltså har du väldigt, väldigt låg ränta och sen kommer det en pandemi, då finns det inte så mycket extra stimulansutrymme att ta till. Även där kanske det blir ett paradigmskifte. Ja, och det finns ju de som fortfarande menar att det finns inget golv. Nej, du kan ju trycka hur mycket pengar som helst, men du måste fortfarande få ut dem till folk. Precis.
Nej, men det är sant. Och det kan man säga att också då Skandinavien och Sverige, det är också att vi har gått över till en mer digitaliserad värld och att vi har liksom påskyndat den processen. Och undervisning hemma har skett, alltså på universitetet på Lund så är det ju bara digitalt nu. Och då tänker man att alla har väl tillgång till internet och datorer, men det har de ju inte. Nej. Jag vet i USA där har många barn som inte har tillgång eller ens har en dator. Där bussar de ut folk och ställer sig utanför Walmart i skolbussar för att då använda Walmarts internet, wifi. För att de har inte det hemma. Och även i Tyskland ligger de långt efter. Får jag lägga till en sak som jag kom på nu? Alltså, när man talar om penningpolitik, finanspolitik och pengar så mycket som man gör så är det bra att påminna sig själv om att det där är ju inte en resurs. Det är ett sätt att fördela reala resurser i ekonomin. Alltså hur mycket pengar vi än trycker så finns det begränsningar i form av att vi har bara en viss mängd utbildade läkare och sjuksköterskor till exempel. Det finns inte hur mycket respiratorer som helst. Det finns bara en viss mängd vuxna människor i befolkningen och de kan inte arbeta mer med alla delar av ekonomin. Så att om man bortser från det här med pengar så är det ju fortfarande så att pandemin skapar högre efterfrågan på vissa typer av tjänster och produkter och varor medan andra inte behövs mindre. Och då kan man stimulera hur mycket man vill, men vi har den arbetskraft vi har att arbeta med och på kort sikt så har vi bara en viss mängd material och sjukhus och respiratorer och så vidare. Och hur mycket vi stimulerade än så hade vi inget vaccin förrän nu. Fast vi har det nu. Och det är ju liksom en sanning med modifikation. För det är också så att vi har gjort omställningar. De har liksom skapat militära, byggt upp liksom extra skyddsmasker. Absolut, det är det jag säger. Men det där är ju inte en effekt av stimulanspolitik utan att vi realt har ändrat vår ekonomiska struktur. Och de som jobbar med dem, de kan då inte jobba någon annanstans. Så att det finns alltid. Men det finns ju exempel på flygvärdinnor som har gått in och jobbat i vården. Och det är väldigt så det är utmärkt. Så det finns ju också liksom väldigt fina exempel på där man har ställt om och där liksom alla har liksom försökt hjälpa till. Så att vi är ändå rätt så flexibla. Så jag skulle nog ändå tycka att framförallt har väl vårdpersonalen varit flexibel eftersom man har behövt jobba enormt obekväm arbetstid och väldigt långa övertidstimmar. Och där kan man ju lägga till hur mycket pengar som helst men det tar lång tid att utbilda sjuksköterskor och läkare så det som finns är det vi har att jobba med. Ja. Precis, men det finns ju en viss liksom slack som kan liksom omställa sig och gå tillbaka till exempel pensionerade sjuksköterskor och jobb extra. Så det finns en viss variation. Men det är också intressant och tycker jag är lite hoppfullt att liksom trycket nu på att bli sjuksköterska och gå in i vården att de utbildningsplatserna har blivit mer attraktiva, att det är ett större söktryck. Jag håller med. Så det är jättekul tycker jag och uppmuntrande att det känns som att folk de vill göra nytta, de vill hjälpa till. Absolut. Vi ska börja så smått och avrunda lite grann. Vi kommer att hålla på i ungefär 10 minuter till. Vi ska ta en fråga här som handlar om befolkningens skuldsättning och hur befolkningen lånar. För att om stater kan trycka hur mycket pengar som helst, men hur ser det ut med folket? Stämmer det exempelvis att svenskarna är det mest skuldsatta folket i världen? Svenskarna och danskarna faktiskt ligger på plats nummer 1 och sen kommer Sverige på plats nummer 2. Sen skiftar det lite grann hur man mäter skuld och vilken tidpunkt man tittar på. Men generellt sett så är vi ju högt skuldbelagda som individer. Och det är lite intressant för att om man tittar på de som har lägst statsskuld så är det ju Sverige och Danmark som ligger liksom långt efter eller långt nere då i fördelningen, vilket är positivt. På ungefär när vi gick in i krisen så då var vi på 35%. Och nu är vi uppe på 40 och det finns länder som ligger långt över 100% av BNP. Men då har vi liksom omvända. Vi lägger skulden istället på hushåll. Istället för på staten. Och då kan man ju spekulera i huruvida det är liksom rätt fördelning och vem som är bäst lämpad att vara skuldsatt. Och då skulle jag säga att det är ju lite bekymmersamt för att staten har liksom större stötdämpande effekt, kan ta mer risk än vad privata individer. Så att händer det någonting med räntan. Nu har vi liksom infört vissa begränsningar i hur man får låna och amorteringskrav och annat. Som å andra sidan liksom sätts på spel nu. Så frågan är vad som händer om det verkligen blir en kris.
För det är det som alla är väldigt rädda för i Sverige, att om räntan går upp, folk är väldigt skuldtyngda, så de kommer klara det. Så därför gör man ju också väldigt mycket för att undvika att det problemet ska uppstå. Till exempel om man skulle införa en fastighetsskatt nu, som skulle då påverka fastighetspriserna neråt, så skulle det för de existerande då, som har gått in och köpt fastigheter dyrt, skulle kunna hamna i ett läge där deras skuld är högre än marknadspriset på deras fastighet. Så jag skulle säga politiskt så finns det ju en extrem rädsla för att det ska hända någonting, att räntorna går upp och att den här stora skuldbördan som vi har blir ett stort problem. Och jag hade kanske gärna sett att den hade varit lite mer jämnt fördelad mellan stat och individer. Och att staten kanske i grunden är bättre på att bära skuld, för den kan sprida risken då på alla skattebetalarna än ett enskilt hushåll. Men apropå fastighetsskatt så har ju du propagerat för det tidigare, att den bör återinföras. Är det realistiskt? Skulle det kunna hända efter pandemin? Det är inte realistiskt nu, absolut. Alltså man kan säga att på ett sätt är det realistiskt att göra den här räntan i lag. Men å andra sidan så alltså skulle vi återinföra en fastighetsskatt. För det första så kan vi inte göra det över en natt, utan den måste ju fasas in då över en längre period. Men den kommer ju leda till att priserna kommer gå ner. Och det kanske inte är det som är det mest politiskt möjliga och attraktiva att göra efter pandemin. Så jag tror inte det kommer att hända efter pandemin. Sen å andra sidan så kan man ju uppröras över att fastighetsskatten är regressiv. För det är fortfarande så att den här pandemin och de stödprogram som har... Pandemin har slått hårt mot de som redan har det svårt. Och det är så att fastighetsskatten är regressiv, det vill säga att de som bor i fina stora hus betalar mindre i skatt än de som bor i mindre och mindre attraktiva hus. Och då kan jag tycka att för mig så är det lite provocerande. Så jag skulle gärna säga att man i alla fall tog bort liksom regressiviteten så att den blev proportionell. Och sen finns det ju också så, det generellt sett så är ju fastigheter lägre beskattat än andra investeringar. Och det innebär ju då att investeringar styrs till den sektorn. Vi gör fler investeringar i fastigheter än vad vi skulle gjort annars. Och det innebär att vi gör mindre investeringar i kanske mer produktiva företagsinvesteringar. Och då är det också så att är det skattegynnat så blir det mer pengar och investeringar som går till den sektorn, och då går ju priserna också upp. Och det är lätt att man får någon form av bubbla på sikt. Och vad tror du, Andreas? Kommer vi se några förändringar i skattesystemet efter corona? Förhoppningsvis, men tyvärr är det nog så att den politiska diskussionen om skattereformer och andra nyttiga saker som man borde göra för svensk ekonomi, den har lagts på is, och regeringen och dess samarbetspartier har fått lägga det mesta av sin tid och energi på att hantera de här kortsiktiga åtgärderna gentemot krisen. Vilket är synd. Det fanns ju ganska ambitiösa idéer om att reformera skattesystemet och ta ett helhetsgrepp och även göra någonting åt bostadsmarknaden faktiskt. Men partierna och regeringen har haft annat att tänka på, och det tycker jag är synd faktiskt. Jag tror i likhet med Åsa att en smart utformad fastighetsskatt är ett ganska bra sätt att ta in pengar till staten, och då skulle man kunna sänka en del andra skadliga skatter. Och sen tycker jag också att det är, för att gå tillbaka till det som frågan började från början, ja, vi är högt skuldsatta men vi har också tillgångar i form av bostäder, så att jag kanske inte, det är också, man har varit orolig för det här under väldigt lång tid, men du har inte sett någon krasch hittills, så det finns ingen garant för att det inte kommer, men du har sett vissa små justeringar, och de flesta som är högt skuldsatta har också ganska höga inkomster. Så att givet att man lite långsamt styr ur det här, jag tycker att vi kanske inte behöver ha negativa räntor när vi återgår till någon form av normalitetsläge och kan långsiktigt fasa in i fastighetsskatt, och kan vi komma till en sundare situation.
Man ska komma ihåg att det liksom en låg ränta gör ju att tillgångspriserna ökar både på aktiemarknaden och fastigheter. Så att om vi går tillbaka till liksom då, vad vi brukar säga är en mer normal ränta på 3%, så kommer vi ju se en justering både på börsen och på fastighetsmarknaden. Det kommer vi. Men 3 kanske inte är det nya normala. Nej, det är ganska hög ränta nu för tiden, tror jag. Ja, precis. Det är också någonting som vi bara kan se. Men jag skulle säga att räntan har ju större effekt på fastighetspriser än vad en fastighetsskatt skulle ha. Ja. Och sen är det också så att fastighetsskatten kommer ju aldrig generera liksom lika mycket skatt som momsen eller skatt på arbete. För det är ju liksom ändå en begränsad skattebas. Men absolut så kan jag också se argument, inte bara att generera skatteintäkter, också från rättvise- och effektivitetsperspektiv, att vi vill liksom att investeringen kanske går till lite mer produktiva investeringar än att vi sitter på stora fastigheter. Men fast det kan jag prata länge om. Men, nej, absolut inte. Men tillbaka till det här med skattereform. Och det känns ju som att vi har liksom tappat ett år här när vi kunde ha gjort kanske mer produktiva reformer och kanske använt det här utrymmet till någonting istället för att övervintra och överleva pandemin. Men så är det ju alltid. Det händer saker, så är ju livet. Det händer saker som man inte planerar för och då får man hantera det. Jo, men precis. Det är väl en ganska bra sammanfattning egentligen. Att det är en form av förlorat år, men som vi ändå troligtvis kommer lära oss mycket av, men också kanske känna av i många år framöver. Jag tänker att vi ska ställa en allra sista fråga till er, som ju faktiskt är den frågan som ställdes i själva namnet på det här eventet. Och ni får svara hur smalt eller brett ni vill, bara ni svarar relativt kondenserat. Vad kostar krisen egentligen? Går det att säga någonting om det? Vi börjar med Åsa. Ja, det går att säga. Den kostar enormt mycket. Men det är bara liksom börja att räkna. Vi har då ett tapp på BNP som kanske var mellan 4-5% förra året. Och sen stödpaketen kostar väl också ungefär lika mycket förra året, 5-6%. Så då är vi uppe i 10% av BNP. Och då ökar ju skulden med lika mycket. Och sen ökar arbetslöshet 2 procentenheter. Det är också kostnader. Sen beror det på liksom hur snabbt den här strukturomvandlingen går och hur snabbt de kommer i arbete. Och sen så är det då antalet döda som också är en enorm kostnad. Och då är det väldigt cyniskt, kanske räkna på värde av liv, men det är ju någonting som man gör både inom Trafikverket och inom sjukvården. Och det finns ju olika sätt att räkna på liv, och beroende på om man räknar liksom ett statistiskt liv, som är liksom ett liv vem som helst, eller om man räknar på vad man kallar för kvalitetsjusterat liv. Det vill säga man får också hänsyn till hur gammal man är och hur liksom kvaliteten av ens återstående liv, så hamnar man i ganska olika siffror. Men om man tänker sig att det var en överdödlighet på 5 000 förra året, om vi ska räkna om det då i pengar, vilket det kan man inte ska göra för det anses jag vara cynisk. Men då skulle det, om man nu räknar på ett statistiskt liv, så skulle det ungefär då vara värt 233 miljarder som kostnad då i förlorat liv, ganska mycket. Om vi istället använder andra måttet, som det här då kvalitetsjusterade livet, så blir kostnaden 31 miljarder, eftersom det inte det finns liksom en åldersaspekt i de som har drabbats. Så då blir kostnaden lägre. Sen är frågan vilket är rätt sätt att mäta på, och ska man mäta överhuvudtaget. Men om man nu tvingar sig själv, som man då måste göra inom vissa sektorer, så har vi liksom ytterligare då en kostnad på antingen då 0,6% av BNP eller hela 5% av BNP, beroende på hur vi räknar. Så det är vi uppe i 15% av BNP plus den här arbetslösheten. Och sen är det dessutom alla andra kostnader. Sjukvårdskostnader, allt det vi inte har gjort, som vi skulle ha gjort om vi inte hade haft pandemin. Det vill säga all den konsumtion och glädje och alla middagar man har missat, som också är en kostnad. Och sen är det ju kostnaderna på lång sikt. Vad händer liksom med ungdomarna? Hur kommer de drabbas? Har de fått ett tapp i kvaliteten på utbildningen på grund av distansundervisning etc. etc. Och de kostnaderna är kanske svåra att siffersätta, men de är också väldigt stora. Så summa summarum så är kostnaden hög. Men samtidigt så är det mycket lägre i Sverige än i många andra länder. Var det ditt korta svar, Åsa?
Det var mitt korta svar. Vill ni ha en längre utläggning så får ni mejla mig. Jag har ett ännu kortare. Louise, jag tänker på dig som en genomsnittlig svensk. Tänk tillbaks på hur det var för drygt ett år sedan med det du nu vet. Så mycket hade du varit beredd att betala för att slippa pandemin? Åh gud, jättebra fråga. Antagligen ganska mycket. Eller 10 000? Mer. Ja. Mer än 10 000? 20 000? En månadslön? Ja. En månadslön, ja. Okej. Om du då är representativ och det finns 10 miljoner som du och säger att du har 50 000 i månadslön, vilket du absolut inte behöver bekräfta, då är det bara att multiplicera. Då är betalningsviljan för att slippa pandemin 500 miljarder. Det är ganska mycket. Och hade då Louise förlorat någon nära anhörig? Så jag antar att Louise vägde in allt i den här genomtänkta värderingen. Och det är såklart en tankelek, men ytterst är det så här samhällsekonomiska beräkningar går till. Vi funderar på vad har vi för betalningsvilja, och olika människor har olika betalningsvilja, men i snitt så kan man då ta en representativ figur och multiplicera. På det här sättet... Så vad landar du i för siffror, så Andreas? 500 miljarder för Sverige. Okej. Så det är 10% av BNP? Mm. Min siffra var lite högre då? Ja, men min bygger på verkliga människor. Ja. Precis. Tack så jättemycket. Så det här är dyrt, men Alltså vi har inte så mycket val. Nej, exakt. Det har vi inte, men man kan alltid fundera och teoretisera ändå. Tack så jättemycket för att ni har delat med er av er kunskap, era tankar och er talang för att prata här idag. Och du som tittar, tack så jättemycket för att du har ställt frågor och hängt med oss. Håll gärna koll på Lunds universitets Facebook-sida framöver, för det kommer komma fler Facebook Live-sändningar senare under våren. Och ha det bra!